Ja, tjena. Jocke gör frukostbröd. Då har man en tortilla eller tunnbröd. Och så lägger vi på ett una äggas. Ja. Tar vi lite saltas på. Det blir då saltas. Pumpa. Bara pumpa. Och så kan man ta lite sådepeppe. Det är bra. Idag är det sådepeppar. Svartpeppar alltså. Inte alla som kan danska. Jag kan danska. Jag kan det sådepeppar. Sådepeppar. Så. Ja. Och så lägger vi på lite cheese. Så lägger vi på lite cheese. Sådär. Och så lägger vi... Dra ut det här gulan där lite. Så. Så drar ut på brödet. Så. Sen drar vi upp värmen lite grann. Så. Och sen ska vi vända på det här brödet. Ja, därför är det här. Omkör. Och den blir lite svart. Det är inte väl. Jag tror det är lite längre. Långt. Men det är bra. Gör inget. Ta den ner värmen till sexan. Så gör det en god del. Men det får ni se. Inte nu. Då ska vi bara se. Och så. Och så vänder vi upp den. Och så vänder vi upp den. Upp. Så. Sådär. Så här är det.